igen. Och jag köpte en ny skin som heter Assault Trooper. Jag tänkte inte köpa Rockout. Tänkte jag köpa, men inte Redlands Pickets, för att nästa gång jag ska köpa Red Knight någon gång. Så vänta, det här är en till skin. Det kommer en till sån som var också rare. Och det här är orange färg. Ni ser baklänges. Hon är bäst idag. Vänta, jag ska bara... Ja, jag byter namn idag. Det är bra, okej. Abdu, hard mic. Leg mic. Nu har tittat igen. Leg mic. Mic. Jag ska ta på mig sig så fysk. Var är den? Ja, det är som Gigi. Såklart han har. Och mera maj karab och ässa kan se mig chalda. Jag till din vän. Lägg mig. Pappa, jag måste samtja in i pura adde gante khela. Mätla pura gante ho gaya hon. Abraham. Ta pickaxe då om du vill döda dig själv.